Titi! Tindra! Hello, Nami. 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 Hort, hort. Nami. Nami. Hort, hort. Oh, tappade Nami. Tappade du snigeln? Tappade Nami. Oj då, får ta upp den igen. Nami. Nami. Ja, det är du det. Nami. Nami, Nami, Nami. Vänta. Vänta. You better need those towels, Nami. Ska vi ta och sätta upp ditt hår, det ser ut som en tokstolle. Hej Titi! Hello Tindra! Hi! Bye. Titi! Bye. Inte bye, jag sa hi. Titi vill inte prata med mamma. Hello Nami! Ding dong! Tindra! Titi! Tindra vill ha en kaka? Ja, nu svarar hon. Vänta och se. Ska du ha en kaka, Titi? Jag luras bara. Jag har inga kakor. Oj. Titi! Hörru, jag ser bara toppen på ditt huvud. Hej! Oj, ni ser ut tvätthögen också. Titi! Bye bye. Nu går hon och fixar sig sin egen kaka. Okej, säg bye bye till kameran.